Ja, så där är väl bra. Detta är ett celebert par som väldigt sällan går på Nobelfester av den anledningen att de bor på Mainau, som är en liten ö i Bodensjön. Ni vet alla vem det är. Det är alltså Sonja och Lennart Bernadotte. Jag kan inte säga välkommen för jag är inte värd här, men välkommen till mikrofonen. Tack ska du ha, Lennart. Sist vi träffades var det på Lönö, kommer du ihåg det? Hos Sara Leander. Ja, det, men det är inte därför jag är här. Nej. Nu. Jo, jag är egentligen inte här heller därför att jag är medlem av familjen Bernadotte, utan därför att jag i 33 år har sysslat med Nobelpristagarträffar nere i Lindau, alltså i den staden som ligger på en ö i Bodensjön. Det är den andra ön, Mainau är den ena, Lindau den andra. Varje år träffas där alltså omväxlande medicin, fysik och kemi. Och det brukar komma så där mellan 20, 25, 30 pristagare. Och det viktigaste för oss är kanske inte själva föredragen, för att de kan ju inte bjuda på någonting nytt varje år, det går ju inte. Nej. Utan det viktigaste för oss är att vi bjuder in omkring 500-600 studenter från hela Europa. Inte för unga naturligtvis. Utan som konfronteras med den äldre generationen. Precis. Ja. Precis, så att den äldre och den yngre forskargenerationen får träffas och diskutera vilket händer. Och det blir ofta mycket, mycket häftiga och mycket goda diskussioner. Och vi tror att den rent, vad ska vi säga, vetenskapspolitiska karaktären utav de här träffarna är mycket viktig just i vår tid. Nu måste jag fråga er, ni som är med på stora internationella fester i Europa och så vidare, om man skulle nu jämföra Nobelfesten som vi svenskar är ganska stolta över, vad säger ni då? Ja, jag tycker att det är en stor upplevelse. Jag var ju med förut en gång. När var det? Det var för 12 år sedan. Mm. Och då var det i en stor hall, kommer jag ihåg. Och det, jag var lite besviken faktiskt då. Ja, det var den gången då det var utdelningsceremonin var på mässan. Ja, just precis. Ja, just det var inte så bra. Men idag tyckte jag det var en upplevelse. Nej då. Men jag måste säga det, alltså som gammal organisatör och regissör, att detta är absoluta toppen. Ja, det måste man nog säga. Ja. Tack ska ni ha. Tack för det. Hej. Hej. Jag skulle vilja säga till Ethel Karlström, min medarbetare, ska vi ta oss in på dansgolvet ett tag igen och se om vi hittar några nya trevliga. Det här är ett par små herrar som har en hel del med Nobel att göra, Nobelkvällen framförallt. Det är Eric and Alex, och de är sonsöner till ekonomipristagaren De Bruy. Och dessutom råkar det hända sig så att deras farfar är den person som var en av principläggarna så att säga för vätebomben. Så det finns rätt mycket vetenskaplighet i den familjen. Say now, what is your? I mean, if you would go down, go back to America now and write, let's say, an essay in school about Nobel festivities, what would you write? Then you think? I think it's kind of
overwhelming. It's so many people, so many lights, but it's neat. It's interesting. I don't know if I could describe it like it actually is, but it's... Did you expect it to be like this? I expected there'd be less people, less lights, this toned down a little bit, but fun. So was it boring to sit all the time in the concert house and many hours here, or? The time passed much faster than I thought it would. Is that right? Uh-huh. Yeah, I expected it to be three long, boring hours, but really it was, it wasn't a very long time. Mm-hmm. Tiden gick fort för de här pojkarna. Man kan ju tänka sig att ett par killar tycker att det är tråkigt att sitta i flera timmar och titta på gubbar som talar och dessutom på andra språk. Men det har de klarat fint. Say, what are you? Are you the one that have heard about being a mathematician or something already? You're very good at mathematics. Is that it? Well, I like math. It's, she's already in 10th grade math. How does it feel to have a grandfather now who is a Nobel Prize laureate? Are you proud? Are you going to tell your mate? Yes, definitely. Now? Oh, definitely. But sometimes when something like this happens, it takes a while for me really to actually believe that it's happening. Right now, I'm kind of wondering whether it's really all true. You have to pinch yourself. This happens once in a while because we have another famous grandfather. Exactly. I told the Swedish viewers about that. And so this, not this exciting, but this thing scaled down a little bit happens to us once in a while. De här gentlemännen tycker alltså att dels har det inte varit tråkigt ikväll, och dels så tycker de att det kanske tar en tid innan de börjar begripa att de verkligen har varit med på Nobelfest. Och att deras morfar är Nobelpristagare. Så var det med den saken. Thank you very much, gentlemen, and enjoy yourselves. When will you go to bed tonight? Later. Late. Very late. Okay. Thank you. You're welcome. Bye now. Jaha, så här slutar då Nobelrasselkvällen, om man nu får säga det fortfarande. Och jag tycker själv, om jag ska ge ett betyg åt den här kvällen, att det har varit en väldigt hög stämning här. Nästan bättre än förra året, må jag säga. Och det tycker jag är skojigt. Här pågår fest i alla hörner och på alla sätt fortfarande. Till och med kungen och drottningen är kvar. Det är mycket senare än man brukar räkna med. Nu ska det bli dans. Man kan ju inte säga till dess att solen går upp här, därför att det är ju faktiskt mörkt. Ibland skulle man kunna önska sig att Nobelfesten kunde hållas i juni, då vi kunde bjuda på våra vackra nätter dessutom. Men man kan inte få allting här i världen. Imorgon ska pristagarna hämta ut sin 1,5 miljon. Och sen ska man äta Nobelmiddagen på kungen imorgon kväll. Och sen ska man göra det, och sen ska man göra si, och sen ska man göra så. Det var som du sa, det här kommer nog aldrig att sluta. Men vi slutar i varje fall i Stadshuset. Tack för ikväll och hej så länge.